gör sig väldigt mycket bättre om man vet en liten historia bakom. Så Rachmaninov då, som då har skrivit ett stycke, det står lite fel i programmet eller så, men jag vänder lite på stycket och ska spela på. Men Rachmaninov, han var bara 19 år, har jag hört, när han skrev detta stycket. Och han hade precis haft en mardröm. Så i denna mardröm så kom han in i en kyrka. Och ni kommer höra detta väldigt tydligt stycket hur kyrkan är hit i början. Och sen så liksom någon helt fel, för det är en begravning, så det är lite ledset så. Men någonting är väldigt fel, han börjar gå fram till kyrkan och folk tittar konstigt på honom. Han känner igen människor på den här begravningen. Han kommer fram till den här kistan, det är en sån öppen begravning, där den döde ligger framme. Och så tittar han in och ser att det är han själv som är den döde på begravningen. Han grips av panik och så springer han ut i kyrkan för att sakta liksom förtvina och lösa ut på något sätt att han dör. Så med det åtanke så kommer Rachmaninov att spela ur Sismor. Thank you.
programmet så kommer jag spela ett till stycke för er. För som tur är så vaknar man ju alltid från sina mardrömmar. Så därför så kommer det nu ett lite gladare stycke av Bach. Man kan säga att det var lite Bach to normal nu för den här som har drömt mardrömmen. Och därför, eller det här Bach-stycket, jag har haft så kul när jag lärt mig att spela detta. För det händer alltid saker i båda händerna. Och det är det som gör Bach så kul. Så här kommer första satsen i Bachs italienska konsert då.